han har varit. Ja, okej. Okay. Men den hade ju bättre handling än den bilen jag körde. Massacro, jag ska säga, jag kör den nu för att jämföra den. Den har vi olika körsätt också. Vissa jo. Bromsar mer och vissa... Där! Åh, oh, Fredda! Gnistrade till. Oj, donk! Är det svårt att man får slipstream bakom en och så... Ja, du måste ju göra en planerad omkörning då på sidan. Ja. Ah, skit! Jag skulle ju bromsa mig in där, ja. Oj. Hur svänger den här nu då? Oh! Svängde han sämre eller? Nej, den svängde faktiskt bättre, men det var också långt, väldigt nära in på den där andra. Men du tog inte den? Jo, det tog du. Eller? Oh. Ja. Ja. Fick du två i stjärten också? Jag är så ovan med såna här dåliga svängradier, så jag körde in den också. Ja, han började backa ut i framför mig. Den lilla toucha bara lite annorlunda. Jag råkar toucha ganska hårt, tror jag. Men den här var mer okej än den där du kör nu. Kör du Fuselade nu? Ja. Jag tycker den här var mer okej, Massacro då. Men den är fortfarande väldigt många klasser under den jag brukar köra. Åh, vilken kurva där då! Nej, nästan ifrån det! Här måste vara med. Jag rör dig inte. Åh jävlar, nu kommer en vilding bakom här då. Kör jävlar med hela bunten. Det var Fredden som var på oss. Oj, oj, oj. Vart är det fram? Ja. Ja, speciellt när du bara håller in gasen rätt in i allihopa så blir det väl trångt. Jag kunde inte bestämma vart jag skulle. Nej, jag försökte släppa så jag inte skulle krocka med Picard. Så jag la precis bakom och så puttade mig lite grann. Den här har ju inte kostat 120 000 och sånt där. Oho. Men du måste ha hyfsad utdelning då. Ja. Mål.